God morgon. God morgon. Vad får det vara? Jag skulle vilja ha en cappuccino. Stor eller liten? Liten, tack. Vill du också äta något? Ja, jag tar en croissant. Med smör eller sylt? Med sylt, tack. Gärna. Vill du sitta inne eller ute? Ute, tack. Det är så fint idag. Ja, vädret är verkligen bra idag. Jag sätter mig vid bordet där. Mycket bra, jag kommer med allt. Tack så mycket. Varsågod, här är din cappuccino. Den ser god ut. Och här är din croissant. Tack, det ser gott ut. Smaklig måltid. Tack. Var kommer du ifrån, om jag får fråga? Jag kommer från Spanien. Ja, intressant. Hur länge har du varit här? Jag har varit här i 2 månader. Har du studerat svenska länge? Jag har lärt mig svenska i 1 år. Din svenska är verkligen bra. Tack, jag övar varje dag. Det märks. Jag går gärna till kaféer för att öva svenska. Det är en bra idé. Man hör språket och talar det samtidigt. Precis, det är bästa metoden. Jag gillar det här kaféet mycket. Det gläder mig. Kom gärna tillbaka. Ja, jag kommer igen. Vill du ha något mer? Ja, en kaffe till tack. Strax. Och notan tack. Självklart. Det blir 45 kronor. Här, varsågod. Tack så mycket. Här är din växel. Det är bra så. Det var snällt. Tack så mycket. Ha en bra dag. Du med? Vi ses nästa gång. Vi ses snart. Ursäkta, går bussen till centrum här? Ja, bussen kommer strax. Hur länge till ungefär? Jag tror om 5 minuter. Tack. Varsågod. Tar du ofta bussen? Ja, nästan varje dag. Jag tar också oftast bussen. Har du ingen bil? Nej, jag behöver ingen här i stan. Det stämmer. Bussen går ofta. Ja, förbindelsen är bra här. Vart åker du idag? Jag åker in till centrum för att handla. Jag också. Det är praktiskt. Bor du i närheten? Ja, jag bor runt hörnet. Jag bor också inte långt härifrån. Hur länge har du bott här? I 3 år. Och du? Jag har bara bott här i 4 månader. Då är du fortfarande ny här. Ja, jag lär fortfarande känna staden. Varifrån kommer du? Jag kommer från Italien. Och du? Jag kommer från Tyskland. Är du uppvuxen här? Nej, jag flyttade hit för 3 år sedan. Varför kom du hit? På grund av mitt jobb. Vad gör du? Jag arbetar som ingenjör. Det låter intressant. Ja, jag gillar mitt jobb. Jag studerar fortfarande. Vad studerar du? Jag studerar medicin. Det är svårt. Ja, men jag gillar det mycket. Talar du bra svenska? Jag lär mig fortfarande. Jag gör många fel. Din svenska låter ändå bra. Tack. Jag övar varje dag. Hur lär du dig svenska? Jag lyssnar på poddar och pratar mycket med folk. Det är den bästa metoden. Ja, man lär sig mest genom att prata. Du har rätt. Ibland är jag rädd att göra fel. Det är normalt. Fel är viktiga. Jag vet, men det är ändå svårt. I början är det alltid svårt. Ja, det stämmer. Där kommer bussen. Åh, bra. Den är i tid. Ja, här är bussarna oftast i tid. Det är bra. Kliver du på framme? Ja, jag köper en biljett hos föraren. Jag har ett månadskort. Det är praktiskt. Ja, det är billigare så. Kanske köper jag också ett. Det lönar sig om man åker ofta. Sant. Vi kan sitta tillsammans om du vill. Ja, gärna. Då kan vi prata vidare. Det vore trevligt. Så lär du dig också svenska. Precis vad jag tänker. Kom, vi går på. Ja, efter dig. Tack. Varsågod. Hej, en kort paus. Förstod du hela samtalet? Om du gillar våra videor har jag goda nyheter till dig. Jag har skrivit min första bok. Det är fyllt med korta, enkla berättelser för att lära sig svenska. Perfekt för varje nivå. Länken finns nere i kommentarerna. Skriv gärna till mig eller lämna ett omdöme. Nu går vi vidare med nästa samtal. Ha det så kul! God dag. God dag. Kan jag hjälpa dig? Ja, tack. Var finns mjölken? Mjölken är i kyldisken längst bak till vänster. Tack. Har ni också laktosfri mjölk? Ja, precis bredvid. Perfekt. Letar du efter något mer? Ja, vad är brödet? Brödet hittar du där bak vid bageriet. Finns det också färskt bröd? Ja, vi bakar nytt varje morgon. Det låter bra. Jag tar ett fullkornsbröd. Vill du ha det skivat? Ja, tack. Jag ordnar det åt dig.
Tack så mycket. Varsågod. Behöver du något mer? Ja, jag letar efter ägg. Äggen finns där framme till höger. Och smör? Smör är också i kyldisken bredvid mjölken. Tack. Har ni också ost? Ja, vid ostdisken där borta. Vilken ost rekommenderar du? Gouda är mycket omtyckt. Då tar jag den Hur mycket vill du ha? 200 gram, tack. Gärna. Tack. Varsågod. Har ni också frukt? Ja, precis vid ingången. Jag såg den inte. Den är direkt till vänster när du går in. Ja, jag förstår. Vill du veta något mer? Ja, vad kan jag betala? Kassorna är där framme. Finns det en självbetjäningskassa? Ja, till höger där. Kan jag betala med kort där? Ja, självklart. Bra. Har du ett medlemskort? Nej, inte än. Vill du skaffa ett? Kanske senare. Inga problem. Jag går nu till kassan. God dag, hittade du allt? Ja, tack. Vill du ha en påse? Ja, gärna en stor. Den kostar 3 kronor. Det är okej. Har du ett medlemskort? Nej, Det blir totalt 60 kronor. jag betalar med kort. Sätt in det här, tack. Så här? Ja, precis. Klart. Tack. Här är ditt kvitto. Tack så mycket. Ha en fin dag. Detsamma. Hej då. Hej då. Ursäkta, är den här platsen ledig? Ja, slå dig ner. Tack så mycket. Varsågod. Det är verkligen fint här idag. Ja, vädret är perfekt. Kommer du hit ofta? Ja, nästan varje dag. Och du? Jag är här för första gången idag. Verkligen. Vad tycker du om parken? Den är vacker. Jag gillar de gamla träden. Ja, parken är välkänd här. Det tror jag. Det är många människor här. Det är alltid så på helgen. Bor du nära? Ja, bara 10 minuter till fots. Det är praktiskt. Ja, jag kommer hit för att läsa eller bara koppla av. Vad läser du gärna? Jag läser gärna romaner. Och du? Jag läser också gärna. Oftast på spanska. Kommer du från Spanien? Ja, från Madrid. Och du? Jag kommer från Malmö, men jag bor nu här. Hur länge då? I 2 år. Och du? Jag har bara varit här i 3 månader. Då är du fortfarande ny här. Ja, jag lär fortfarande känna staden. Tycker du om det här? Ja, mycket. Folk är vänliga. Det tycker jag också. Och staden är vacker. Ja, det finns mycket att se. Kan du rekommendera något? Det finns ett bra museum i centrum. Vad för museum? Ett konstmuseum. Det är mycket känt. Jag gillar konst mycket. Då måste du gå dit. Tack för tipset. Gärna. Det finns också en fin marknad på lördag. Var är den? Precis vid stadshuset. Det låter bra. Ja, det finns färska grönsaker och många andra saker. Jag går gärna på marknader. Då kommer du att gilla den. Vad gör du mer idag? Jag stannar här en stund till. Sedan går jag hem. Lagar du mat då? Ja, jag lagar mat varje kväll. Vad lagar du gärna? Jag lagar gärna pasta. Och du? Jag lagar också gärna mat. Mest spanska rätter. Det låter gott. Jag lagar ibland mat åt vänner. Det är trevligt. Det är roligt för mig. Vad gör du här i staden? Jag studerar här. Språkvetenskap. Intressant. Lär du dig också svenska? Ja, det är mitt huvudämne nu. Din svenska är verkligen bra. Tack, jag övar mycket. Hur lär du dig? Jag lyssnar på poddar, tittar på videor och pratar mycket med folk. Det gör du ju just nu. Ja, det stämmer. Är du rädd för att göra fel? Ibland, ja. Men jag försöker prata ändå. Det är rätt inställning. Fel hör till. Precis. Så lär man sig snabbast. Jag märker att jag blir bättre varje dag. Det är ett gott tecken. Ja, det motiverar mig. När åker du tillbaka till Spanien? Först om 1 år. Det är länge kvar. Ja, jag har mycket tid här. Då lär du känna staden bra. Det hoppas jag. Kom gärna hit igen. Ja, jag kommer säkert igen. Kanske ses vi då igen. Det vore trevligt. Det var trevligt att prata med dig. Jag tyckte också det var trevligt. Lycka till med svenskan. Tack ska du ha. Och ha det fortsatt kul i parken. Du med. Vi kanske ses snart. Vi ses snart. Adjö. Adjö.